ingen runt omkring skulle ingripa. Ingen skulle tro att det verkligen hände. Det är lugnt. Jag är inte ond, jag är bara fascinerad. Det stör mig. Jag är inte ond, bara störd. Jag rycker i kroppen, hela deras lilla uppenbarelse lockar mig. En knytnäve i bakhuvudet! Inget mer. Bara det, och sen skulle jag promenera vidare. Det är inte det att jag är elak eller så. Det är det att jag får inte. Och då måste jag... Jag ser på dem. Små halva människorna. Och jag retar mig på deras sköra osårbarhet. Det rycker i kroppen. Hela deras lilla uppenbarelse lockar mig. En knytnäve i bakhuvudet. Inget mer, bara det. Sen skulle jag promenera vidare. Du skulle komma som en total överraskning, liksom det sista någon väntar sig. Och deras mamma skulle inte tro att det verkligen hände, utan bara stirra på den där den ligger. Ingen runt omkring skulle ingripa. Ingen skulle tro att det verkligen hände, så det är lugnt. I Brasilien chockhöjde statsmakten förra året bilskatterna med 30%. Med undantag för bilar med stort lokalt innehåll. Det har lett till att flera asiatiska biltillverkare har byggt fabriker och tagit marknadsandelar från etablerade tillverkare som GM och Fiat. Dessutom är det helt riskfritt. De är mycket mindre än vad jag är. Plus att en knytnäve i bakhuvudet skulle komma som en total överraskning. Liksom det sista de väntar sig. Mamma skulle inte riktigt tro att det var sant, utan bara stå där och stirra på den. Där den ligger. Ingen runt omkring skulle ingripa, ingen skulle tro att det var sant. Så det är lugnt. Du älskar inte mig längre. Va? Du hörde vad jag sa. Ja, det där förstod jag nog. Så svara då. Vadå, om jag älskar dig? Precis. Du, är det här som fan? Nej, älskar du mig? Men du var en envis jävel. Kanske det, men jag älskar dig. Ja, men kom då. Va? Det var ett jävligt konstigt sätt att visa det på! Du då? Det är inte det att jag är elak eller så. Det är det att jag får inte, och då måste jag. Plus att en knytnäve i bakhuvudet skulle komma som en total överraskning. Liksom det sista de väntar sig. Och mamman skulle inte riktigt tro att det var sant, utan bara stirra på den där den ligger. Och ingen runt omkring skulle ingripa. Ingen skulle tro att det var sant. Så det är lugnt. Jag vill inget illa. Jag är bara fascinerad, och det stör mig. Jag är inte ond, bara störd. Jag befinner mig strax bakom och jag ser på de små, halva människorna. Jag retar mig på deras skara osårbarhet. Det rycker i kroppen, hela deras lilla uppenbarelse lockar mig. En knytnäve i bakhuvudet! Inget mer. Bara det, och sen skulle jag promenera vidare. Det är inte det att jag är elak eller så. Det är det att jag får inte. Och då måste jag... Dessutom är det helt riskfritt. De är mycket mindre än vad jag är. Plus att en knytnäve i bakhuvudet skulle vara som en total överraskning. Liksom det sista de väntar sig. Och mamma skulle inte fatta vad som hände, utan bara stå där och stirra på dem. Där de ligger. Ingen runt omkring skulle ingripa. Ingen skulle tro att det var sant. Att det verkligen hände. Jag vill inget illa, jag är bara fascinerad och det stör mig. Jag är inte ond, jag är bara störd!